Tjena, står här med plan B efter en 6-0-vinst mot Surahammar, sista seriematchen i fortsättningsserien. Och vi är klara för playoff mot Troja. Hur fan känns det egentligen? Det känns jävligt bra, gör det. Var det lite nervigt här på dagen idag och ja, sen senaste matchen. Man har bara velat spela idag, men nu känns det jävligt bra, gör det. Okej, skönt. Du gjorde två baljer, kan du berätta lite? Ja, det var väl första så... Ja, var det första bytet kanske. Mackan droppade innanför blå och tog med sig hela sura slag över. Och sen fick jag upp en yta och sen sköt målvakten 20 lite också, tror jag. Så det upp i taket och sen av andra tekningsvariant bak till mig som sköt direkt i mål. Så ja, två enkla mål. Ja, och sen på torsdag tror jag nu. Vad tror du om den matchen då? Det blir lite annat än idag, men jävligt kul att spela och vi har mycket potential i det här laget, så vi ska plocka ut allt på torsdag. Gäller att vi är redo. Så det ska bli fantastiskt kul. Hänger du två till då eller? Ja, det är tanken. Minst. Bra. Ses på torsdag.